Hallå, vännen. Podd igen. Och då ska vi prata om hur det man ska pressa sig själv eller inte över de här gränserna som vi har. Björn Rudman heter jag och det är jag som sitter här och pratar om stressrelaterad psykisk ohälsa på olika sätt, olika vinklar, olika ämnen. Men med samma perspektiv så att säga. Det, när stressen har börjat bli ett problem eller vi känner av de här jobbiga, svåra sakerna och det inte släpper riktigt. Va? Och det är just det här, alltså det här med press och, och hur mycket ska jag kämpa? Hur mycket ska jag köra på liksom? Det, det är en fråga som jag får ofta och det är också en fråga som mina patienter har lite svårt att reda i själva. Vad är vad liksom? Vad är rätt? Vad är fel? Ehm, sitter man här hos mig så har man ju kanske någon form av besvär med de här sakerna. och Ja, men då har det helt uppenbart inte funkat innan och då börjar man misstro sig själv. Alltså, ja, jag försökte ju göra rätt, fast det blev ju fel i alla fall. Liksom. så att, hur då blir det ofta den här upplevelsen att hur man än gör så blir det fel. Och när det gäller egen hälsa så brukar det också utveckla sig till att det blir kanske en oro då, att man blir orolig för att göra fel, för att göra saker och ting svårare eller värre och så där. Så jag tänker att jag ska växla några ord om det där i dagens avsnitt. Och om man har besvär med stress och utmattning om man vet med sig om att att man har svårt att koppla av, man vill få saker klara, man vill prestera, man vill väldigt gärna hjälpa eh, liksom alla andra före en själv och så vidare och så vidare. Då kan jag faktiskt direkt utgå ifrån att du ska inte pressa dig själv för att eh, det är liksom det som har skapat problemet från början. Det handlar inte om att du är lat. Det handlar inte om att du har pressat dig för lite, utan det handlar om att du har pressat dig för hårt för länge. Du har pressat dig bortom gränserna, liksom vad som är rimligt. Det är väldigt sällan frågan om att man måste pressa sig mer då. En stressutmattningssituation kan du aldrig kämpa dig ur, utan du måste vila dig ur den situationen och då är kamp är liksom inte med i samma ämne eller samma. Samma mening där. Va? Så att när jag får den frågan och jag vet inte om jag ska liksom kämpa lite till eller om jag ska göra precis tvärtom. Det brukar jag säga så här. Bara det att du ställer frågan är svar nog. Om du undrar om du ska kämpa eller inte så är svaret i stort sett alltid inte. Under tiden som vi har en stressutmattning och som vi pratar om, om, syftet att bli bra. Syftet att må bättre i en stressutmattning- det, det, det förekommer inga lata, utmattade människor. Det är, liksom, det, det är fel redan från början i det resonemanget. Och vi har haft ett ämnen om det här på podden och även artiklar så på hemsidan. Att det är inte fråga om lathet och det är definitivt inte en fråga om lathet när man inte pressar sig längre. När man inte trycker sig över alla, alla liksom, möjliga gränser så betyder inte det att man är lat. Det betyder inte att man är sämre än man var förut, utan det betyder helt enkelt bara att nu börjar jag dra sunda gränser. Jag börjar att då förstå vart mina gränser går och jag ska inte pressa mig över det här, för det är det som gör mig sjuk. Det gjorde mig sjuk en gång och det håller mig sjuk nu. Det är inte svårare än så. Det här är faktiskt lite grann samma sak. Inte riktigt, men när vi jobbar med smärta, och sådär, så är det också där. Många har ju kört på, hållt käft och bitit ihop och tryckt sig igenom smärtan. Så alltså det, det, det gör ont fast man har skitit i det helt enkelt. Och det skapar ju en större problem då med att rehaben ofta tar längre tid. Vi får svårare att få bort smärtan och vi har vant huvudet vid att det är så här vi ska göra och ju mer Ont man har haft desto bättre blir området som det gör ont i att ha ont liksom. Och då brukar jag säga samma sak där, att, att eh, pressa mig eller inte. Ja, det finns några smärttillstånd där man faktiskt kan tillåta lite smärta, men väldigt ofta är det så att, att människor har pressat sig alldeles för hårt, alldeles för länge, så det är väldigt sällan det ska pressas på där. Och man får titta lite hos sig själv. Man får vara ärlig. Är jag en människa som är väldigt bekväm och, och, och så där utav mig, då, då blir det liksom en lite annan fråga. Men antagligen då så, eftersom om det då finns en stress och så kommer det inte vara en fråga om det egentligen. Det kommer inte vara en fråga om att du ska pressa dig, inte, utan inte är svaret. I alla fall under tiden som vi rehabiliterar oss. Sedan så livet, är livet, i livet och ibland så måste man göra skit som man inte orkar så är det för alla. Men under utmattningsrehabilitering så ska vi försöka undvika det så långt det går. För att det är en sådan sak som kan hålla en sjuk ungefär hur länge som helst. Så pressa inte, vila ur en utmattning, aldrig kämpa ur en utmattning. Ja, det var egentligen det jag tänkte växla några ord med er om idag. Eh, brorudman.se för er som vill läsa mer och lyssna på poddar och, och så där va. Det finns ganska mycket information där, artiklar och det kommer upp mer och mer hela tiden. Eh, vi har också onlineutbildningarna på stressrehabonline.se. Jag håller på med en ny kurs nu eh, som kommer handla om ADHD och eh, mycket runt omkring det. Det är otroligt mycket större än vad jag hade tänkt mig när jag började skissa på det här men eh, det känns också som att eh, det är inga onödiga bitar med än så länge i alla fall, utan ja, det det. Den är på gång i alla fall. Det kommer ta ett tag. Jag skulle gissa att den är början uppe i början på mars här någonstans. Så ja, vill ni prenumerera på podden så gör det en poddspelare. Lyssna annars gärna på den på på hemsidan här www.bjornrudman.se så får så får vi ut ordet lite till och kanske kan hjälpa ännu fler tillsammans. Hoppas ni får en jättegod dag nu så hörs vi snart igen. Ha det gott. Hej!